Hej och välkomna till Folkkyrkans videoblogg. Jag håller på i Johannes 3 och kommer fram till vers 22. Därefter kom Jesus och hans lärjungar till Judeen och han stannade kvar med dem och döpte. Men också Johannes döpte i Ainon nära Sali eftersom där fanns mycket vatten och folk kom dit och lät döpa sig. För Johannes hade ännu inte blivit kastad i fängelse. Då uppstod en tvist om reningen mellan Johannes lärjungar och några judar. Och de kom till Johannes och sa till honom: Rabbi, den som var hos dig på andra sidan Jordan, den som du vittnade om, se han döper och alla kommer till honom. Så de börjar liksom snacka lite konkurrens här, va. Johannes svarade och sa: en människa kan inte ta emot något utan att det blir givet henne från himlen. Ni kan själva vittna om att jag sa, jag är inte Kristus utan jag är sänd före honom. Den som har bruden är brudgummen, men brudgummens vän som står och hör honom gläder sig mycket över brudgummens röst. Denna min glädje har nu uppfyllts. Och så säger han så här: han måste växa och jag avta. Så Johannes säger, det är helt okej. Det är precis som det ska vara. Jag ska avta och han ska växa. Tack så mycket.